Jag visar. Oh. Men då ska du rekorda eller vad? Sådär, ja, men jag åker igenom väggar, det är... Jag börjar snurra. Du har någon som hoppar faceplanta från A-platån ner på marken. Men Henke, jag har fortfarande din jävla bild sen du dödade mig. Jag får inte bort. Dog jag? Nej. Alltså... Du har fått upp mot spil här. Du ser så här när det är så mycket. Jag sköt ju lite död och sänke. Henke alltså. Vi lägger fast tror jag. The reload of Vad hände? Alltså, Henke, jag flyger fram och tillbaka och borta vid långdörren. Alltså, jag var uppe på platsen. Vad har du gjort? Vad har du gjort? Vad är det för fan kunde du skjuta mig, Linus? Igen. Henke, stiv internet lägger av nu. What the fuck, jag flyger från. Alltså, seriöst, ni ska få se det här sen på rekorden. Ni ska få se, det här ser helt fuckat ut. För mig. Hur kan du det står att du är game on you. Vad fan är jag nu någonstans då? Henke, jag såg min egen gubbe där. Jag var nere i pitten, såg min gubbe där borta vid avforsten. Vad fan hände? Alltså det där var roligaste lagg jag varit med om. Vad fan hände? Alltså Henke, vart är du någonstans? Tunnel eller så, ja. Alltså Magnus, det står att jag reviewar dig. Fast jag springer runt och styr dig tydligen. Ja, det är bra. Alltså Henke, vi ser inte som du kommer. Nej. Jag flyger typ fram och tillbaka. Vad fan, skjuter de mig? What the fuck? Henke, sitter du och skryptar oss nu, va? Fick vi en kill? Ja, jag är död. Henke, är du här eller? Jag vet inte som Henke är kvar. Inte heller, jag glider runt som... Och så sätter han igår cheats också. Vad fan, Henke? Ja, men nu kan vi gå i alla fall. Alltså, hör Henke oss ens? Ja, men... What? Du faceplanta och dog! Alltså Henke, du har feting lag. Vad fan är det? Där är det! TV bakom dig. Och så står du där. Henke, jag ska skicka den här recordingen till dig sen. Men what the fuck är jag nu någonstans? Okej. Okej. Jag hoppar fram och tillbaka. Samma här. What? Jag hade super speed. Men alltså... Jag får inte på, jag kan inte få det så här. Magnus. Magnus. Jag var inte så fram och tillbaka och så såg jag plattroligt för stolen. För skottet kom efter så jag blev stor på plattroligt. Så Henke, sluta fucka oss! Jag flög fram i! Henke, kan du stänga av det jävla flummet? Jag har inte din plan. Du ska få se, alltså Henke, seriöst. Var det seriöst där? Jag typ är bakom er och så shit. Och sen bara, no. What the, men min... Det är tok, jag kan skjuta. Magnus, jag skjuter mina skott och försvinner, jag kan inte skjuta med. Och sen efter ett tag så ser jag såhär på mätaren att skottet försvinner efter typ 8-10 sekunder. Ja, nu kan jag gå vanligt. Nej, det var inget. Jaha, vad händer nu då? What? Va? Hur fick jag dig, Henke?
Jag vill skjuta. Alltså jag kan få inte gå. What the fuck händer? Alltså alla vill lägga satan. Vad gör du? Vad fan? Nu är jag tydligen när du säger till spawn. Ja men jag kommer till jag var vid T och så typ kom jag till short, försökte jag gå till. Och så kom jag till A, mitt i A och typ började skjuta solen samtidigt som jag gick. Nej, jag kan ge dig! Jag kan inte göra ett jävla piss! Ge dig! Vad fan kommer jag till pitten för? Jag vill se det! Oh my god, jag laggar inte längre. Never mind. Åh, vad roligt. Så enkelt. Nu ska vi se det sen. Det är skitläskigt vad jag hade. Va? Det kom ingen fan. Jag såg luften bort. Vänta, du sköt mig. Du dödade mig. 3 sekunder efter du bara. Sluta skjuta mig, va? Hur fuck, jag var här? alltså Henke, det här var nog den mest flummiga server du någonsin har startat. Vi kan röra oss till och från och till och från, då teleporteras vi fram och tillbaka överallt. The fuck fick jag. Jag försöker kontrollera det så gott jag kan, men det är lite svårt. Surf the spill. Max speed change to 1000. Du döda mig med kniv, Pontus. Fast jag lever. Vad fan är Henke då? Vad fan händer? Alltså jag typ åker fram och tillbaka. Men ja. Jag kan inte gå till lången. Jag gled in i väggen. Vad gör du? Va? Hur lyckas du kniva med 800 ping? Jag teleporterade. Jo, men jag teleporterade det också. Men vad fan. What the fuck? Jaha, nu är jag här. Nu är jag död. Alltså, ey, du förstår inte hur fuckat det här är, alltså. Jag knivar i dig! Nej. Ja, men du träffar inte... Du träffar mig i magen. Vad fan är jag någonstans? Ja, tydligen spektate jag Gamer Linus. Va? Ja, tydligen gjorde jag det. Tydligen spektate jag dig och... Jag knivade, jag stod med ryggen mot dig och knivade till dig. Ja, alltså jag vet inte. Ja, det där var fett med LOL. Ja, nu har jag rekordat det där faktiskt. Vad händer nu när du startar om det? Lugg fan på 800 ping.